Välkomna till Svenska Akademin. Akademin har sammanträtt här idag och utsett årets Nobelpristagare i litteratur. Priset i år går till den vitryska författaren Svetlana Alexievich. The Nobel Prize in Literature for 2015 is awarded to the Belarusian writer Svetlana Alexievich for her polyphonic writings, a monument to suffering and courage in our times.